Har du någon gång tagit med skolan? Någon gång tagit med skolan till skolan? Hur är det? Mitt namn är Oliver Holmberg och välkommen till en helt ny video. Så innan vi börjar den här videon så vill jag bara tacka för 2000 prenumeranter. Det är helt sjukt fort vi växer nu och jag vill bara tacka extremt mycket. Sen vill jag också att ni skickar in frågor till en Q&A på min Ask. Jag tror det är Oliver Holmberg 10, jag har inte minst fel. Annars kommer länken finnas i beskrivningen, så det är bara att kolla där nere och skicka in era frågor. Så i alla fall, i denna veckans video tänkte jag att vi ska prata om hur man får en person att lägga märke till en om att till exempel gillar den. Jag vet att jag i de senaste videorna inte har snuddat på ämnet, så jag tänkte varför inte göra en helt ny video med just bara det ämnet. Jag kollade här om två killar som pratar om hur hjärnan fungerar och saker vi inte kan undvika att lägga märke till. Så jag tänkte vi kanske kan använda någon av dem här i vår video. Så den första saken de pratade om var fara, vilket vi inte direkt kan använda oss i denna videon. Förutom om du typ tar med ett vapen till personen du tycker om, så kommer du antagligen lägga märke till det. Detta är dock ingenting jag rekommenderar, så du bör nog inte göra det. Den andra saken är mat. För till exempel när vi ser eller känner doften av mat, så är det väldigt svårt för oss att inte lägga märke till det. Liksom andas in det eller se det och tänka på vad det är för någonting. Kanske få tillbaka någon minne från den här boten eller senaste något speciellt tillfälle. Om du någon gång tagit med tuggummi i skolan så vet du vad jag menar. För när man öppnar förpackningen så ger plötsligt alla dina vänner, och även om du inte pratar med, kommer fram och frågar om man kan få någonting och behandlar det som att det är deras bästa vän. Den sista saken är utseende. Om vi ska vara helt ärliga så bryr sig alla om utseende. Om jag ska fråga dig vad det var som ligger märke till den här personen, så är det antagligen för grund av hans utseende. Det kan självklart vara att han är rolig eller något sånt där, men om du står och pratar med en snygg kille eller tjej så lär du lägga märke till att de är attraherande. Ni själva kanske inte tycker att ni ser särskilt bra ut och tänker liksom, jag har bara ett ansikte, vad ska jag göra åt saken? Det är ganska svårt att göra någonting åt det utan man föds på med ett ansikte, men för tjejer framförallt så finns det någonting som kallas för smink. Det finns säkert någon youtuber där ute, jag vet inte riktigt, som har några tips på hur ni ska sminka, jag har inte riktigt koll på det. Det är då lite svårare för oss killar, som att vi vanligtvis inte använder smink. Det finns säkert de som gör det och det är helt okej för mig, men jag i alla fall använder inte det, och alla jag känner som är killar använder inte det, så det blir svårare för oss. Så när ni har fixat ert utseende som ni själva tycker att ni ser bra ut och förhoppningsvis andra också gör det, så är det fortfarande massa saker till som ni kan ändra på. Och det är inte bara ansiktet som många tror är utseendet. En sak som jag tycker är att om en tjej bär en typ av klädstil som jag personligen tycker är väldigt snygg, så kommer jag lägga märke till henne. Jag vet alla olika och alla tycker att olika saker är snygga, men om jag tycker att hon har snygga kläder så kommer jag helt klart lägga märke till det, och jag antar att ni också känner samma sak. En annan sak jag vet att många tjatar om detta, och det är att ta hand om era kropp och hälsa. Ni behöver inte bara träna för att se bra ut utan också för att ni ska kunna leva längre och slippa vissa sjukdomar som ni kanske får om ni inte äter eller tränar rätt. Och grejen är, om en person är i bra form så är det ganska svårt att inte lägga märke till dem, och de är attraherande tycker jag i alla fall. De flesta, det är självklart att det är de som inte bryr sig om hur kroppen ser ut, utan så länge de tycker om personen så är det okej. Men jag vill bara att ni har det lite i baktanken när ni äter och även tränar, att hur ni ser ut och även att ni vill leva längre, för det är absolut viktigt. Den sista saken på den här videon är hur man luktar. Jag vet personligen att om jag går förbi en person som luktar gott så är det väldigt svårt att inte lägga märke till och andas in det. Alltså det är sjukt viktigt att lukta gott tycker jag personligen, och jag vet, tror säkert att många också tycker det. Ni vet hur man är och går förbi någon och så känner man bara att de luktar väldigt gott. Så detta var den videon. Jag hoppas ni verkligen tycker om det, och om ni inte gör det så är jag hemskt ledsna. Om ni inte har prenumererat redan så kan ni göra det här nere eller gå in på min profil eller någonting. Kommentera också vad ni vill se nästa gång. Glöm inte att gilla så vet jag att ni gillar videon och kanske vill ha fler sådana här liknande videos. Så återigen, tack så jättemycket för 2000 prenumeranter. Det är helt sjukt som sagt hur snabbt vi växer, och jag blir bara glad för varje prenumerant och ni betyder väldigt mycket för mig. Så ha det så bra, så ses vi nästa vecka igen.